Hej! Jag heter Ella-Sara. Jag är same och jag vill berätta om mitt folk för er. Vad är en same? Bra första fråga! Vi samer är Sveriges urfolk. Ett urfolk är en folkgrupp som levt inom sitt område innan riksgränserna uppstod. Det samiska området är Sápmi och vi har vår egen kultur med egna språk och traditioner. Jaha! Hur stort är Sápmi? Sápmi sträcker sig över fyra länder. Sverige, Norge, Finland och Ryssland. Men vi bestämmer inte själva över vårt landområde. Varför gör ni inte det? Sápmi blev erövrat. Kungar krävde skatt och ville ta kontroll över marken efter att ha upptäckt silver och järnmalm. Kyrkan ville att vi skulle överge vår naturreligion för kristendomen. Många tappade sitt språk när skolor förbjöd samebarn att tala samiska. Men hur är det idag då? Många av oss kämpar än idag med att ta tillbaka det som vi har förlorat för att kunna föra kulturen vidare till våra barn. Vi finns mitt ibland i er. Vi lever i samma moderna värld som alla er andra. Kanske känner du någon med samiskt ursprung utan att du har tänkt på det?